di temer kompliserad, oi, oke, ikan bel bar ya, dan medan, seri 2x, apa itu 2, ya behöver inte gruppera därför det finns ingen minus före. Det är viktigt bara när det finns minus före. Okay. Så 2x upphöjt till 2 och sen negativ 10x. Och sen negativ 3x. Och sen 15. Positiv 15. Sen samma sak här också. Vi har plus emellan så vi behöver inte gruppera. Plus x upphöjt till 2. Och sen minus 3x. Minus 6x. Plus 18. Okej, den sista är att vi har minus före. Så den tar vi också båda. Så negativ 3x upphöjt till 2. Sen har vi negativ 3. Nej, positiv 3. Förlåt, positiv 3. Okej, förenklar vi. Den här, den och den. Så det blir 0. De blir 0. Så. Okej. Vi tittar på den här. Så har vi negativ 13x. Och den här. Negativ 9x. Och sen plus 15 plus 20, 21. Så har vi 30, 36. Subtraherar med 22x.